はい。Tack. En timme kvar. Stjärnfall. Nej. Jag ser. Vad får man önska sig något? Vad ska ni göra sen? Nej, jag vet inte. Du då? Sova? Vadå, har du en bättre idé eller? Reglementet är stenhård på den punkten. Ja, jag har inte sagt något till Wallander i alla fall. Nej, just Wallander är lyckligt ovetande. Ja, men för helvete Pontus. Vad i helvete håller ni på med? Hon klev ju för fan rakt förbi framför näsan på er. Och gick ju för helvete in i huvudentrén. Vad gjorde ni? Sov ni eller? Jag förväntar mig rapport på skrivbordet imorgon. Godnatt. Inte höger här.